Och tack för alla goda kommentarer. Jag försöker svara så gott jag bara kan och hinner. Tack, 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 tack. Lag till poddgäster Björn Rudström. Bojan ska vara med. Men Bojan har jag ju haft både. Bojan och Ranko har varit med. Glenn Hussein har också haft. Då får vi titta på vad jag har haft för någonting. Mattias Karlin, tränare i Västervik. Ja, det var ett intressant förslag. Derbys sjunde mål Andreas Andersson. Ja, försöka hitta honom också. Demba Myhren, och det är ju... Hur sena var det? Ola Fredriksson, bandykille. Ja, det var roligt att ni engagerar så många fina förslag som John Walk har skickat in också. Var en sån sak. Och sen också säger att han är Sveriges snyggaste man, Niklas Ången. Jag heter Raketapa. Bara en sån sak. Kul med engagemanget tycker jag. Verkligen kul. Ni går in och hittar de här poddarna. Nästan 200 stycken. Holmgren möter söker ni på. Holmgren kommenterar heter vloggen. Holmgren möter heter podden. Varje dag så får jag kanske 30-50 önskningar om små filmer och annat. Svensex eller födelsedagar. Önska lag. Lycka till. Jag försöker svara på allting så här i coronatiden nu när jag har tid. Det kan till exempel se ut på det följande sätt. Jag har köpt en ny selfie-stick. Det är inte så pjåkigt, va? Sätter jag den där. Så där. Så. Och sen så ska jag dra fram en kamera här. Där är kameran. Det ska vara video. Sen vänder jag här så jag ser mig själv, så kollar jag där i hålet vad jag ska titta. För tittar jag där så tittar jag bort, va? Så tittar jag hålet. Titta, så där ser du ut. Så att du är ensam med kameran. Nej. Sen brukar jag klämma fast den lite så här ibland. Oj, oj. Avancerat. MacGyver. Så, titta. Är det inte så ser det ut. Så ser det ut. Har inte den hålla? Nej, det tror inte jag heller. Vi skiter, vi gör så här. Vi tar bort, vi skiter, vi gör så här. Vi gör så här. Så. Du, är det mer då? Ja. Är det mer då? Det är du som ska vara med. Du kan, ibland kan man trycka här nere så fungerar det, så går den igång så. Så. Vad fan, vi trycker här. Vi kör den gamla stilen. Dajdarevic, Niklas Holmgren här. Jag har hört att du fyller 30 år. Det känns ju som igår när du var i Liverpool och kallades för den nye Patrik Berger. Ett fyrfalligt målroll för Astrid Dajdarevic som fyller 30 år. Det är mål! Det är mål! Det är mål! Det är mål! Ha en underbar födelsedag. Och så är du med i vloggen nu också, Astrid. Du är med i vloggen. Holmgren kommenterar. Bara en sån sak. Det är därför det är lite kameramän och sånt här, producenter i bakgrunden. Ha det gott! Grattis! Grattis! Vad heter det på italienska? Auguri. Auguri, auguri! Hallå där, Sollentuna Hockeyteam 06. Wow, vilket fint härligt lag. Nu blir ju säsongen avbruten på grund av corona. Men ni kommer igång och går upp i A-serien nästa säsong. Jag ska följa er. Heja grabbar! Hej, hej! Vilket jobbigt jobb vi har, eller hur? Eller vad säger du, Raffa? Skicka. Ja, så där kan det alltså se ut. Vi har bara 8 sådana här kvar nu innan lunch. Hörrni, vilken underbar dag. Och det finns ljus i tunneln. Se människor ute och rör sig. Och det ryktas ju om att Premier League ska börja spelas igen i juni. Utan publik, men ändå. Vi har riktiga matcher. Vad jag längtar. Nu ska vi äta lunch. Nu ska jag bjuda på lunch borta på Pampas Marina. Vi har det på film, Alessandro. Hör du vad han sa? Jag bjuder ju varenda gång. Ja. Vilken underbar dag. Titta vad jag får tillbaka. Solsken, vatten. Och trevligt sällskap. Kan inte ha det bättre. Just nu är livet världsklass. Hallå där, Kalle. Niklas Holmgren här. Vad roligt att du fyller år. Och dina goda vänner vill att jag ska skicka en önskning. En hälsning. Och det gör jag naturligtvis. Inte bara det. Jag skickar ett fyrfalligt målroll. Det är mål! Det är mål! Det är mål!
Det är imorgon. Ha en underbar födelsedag. Hej, hej. Jag ska ringa Glenn där. Jag ska ringa Glenn där. Svara bara på sin telefon. Jag ska ringa rikssamtal. Är du nöjd nu, Alessandro? Du ska få kaffe också. Så orkar du filma lite på eftermiddagen också. Ja. Alessandro, du behövs ett par timmar sen. Nu filmar jag varenda ekorre du ser. Va? Det går inte att få stopp på det nu när jag har börjat. Inga Kenny Pavey. Kenny Pavey! Hallå Kenny! Hallå! Vad gör du? Vad kul att se dig! Du ser ut att vara i bra form. Och jag såg din mamma. Hon jobbar hårt i sjuksköterskekläder. Ja. Ja, och du måste få vara med i min nya vlogg snart också. Titta, Linus är här. Tjena. Och kameramannen är där. Ja, vi är på gång, vet du, Kenny. Ja! Ja. Kenny, baby! Ja, detsamma. Vi hörs sedan. Hej, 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 hej. Trevlig kille där. Mycket trevlig kille. Och där vi sänder direkt ifrån en Mälarvik där det pågår en oerhört spännande tävling. Här kommer ett fordon som... Ja, ni ser själva, det är dags för däckbyte. In i depån för däckbyte. Ni ser själva att framdäcken har slits enormt jämfört med bakdäcken. Det håller inte i längden. Mannen i svart ser väldigt lugn och fin ut. Passerar utan att... Han åker liksom sitt eget lopp, den här killen. Springer sitt eget lopp. Ingenting berör honom. Att han är en kvart efter täten spelar ingen roll. Han går där han går. Se, de ska dela på segern. Eller vad det nu är för någonting. Och så kommer en italienare. Nu kommer en italienare här. Titta. Oj vad det går. Det pågår en oerhört spännande tävling. Ni ser, de kommer på rad in mot depån. Det är slitna däck. Det går undan. Det är oerhört spännande. Vi kan inte avgöra vem som leder i detta nu. Men ni ser själva. Det går undan. Det går oerhört fort. Nu rycker hon i mitten. Så har någon halv meter. Men det ser ut som hon måste in i depån och byta däck. Framdäcken är små. Hur ska det gå? Titta vad vackert, titta vad bra vi har, titta vad fint. Åh, det fungerar selfie-sticken också. Umgängets Grand Slam, Niklas Holmgren här, har hört att ni ska starta en ny sport så här i coronatider. Fem helt nya sporter varje vecka ska Hans Abrahamsson leda er i. Det ska bli mycket, mycket spännande att följa på sociala medier detta. Det ska vi väl göra, eller hur grabbar? Helgen, världens bästa handbollsmålvakt genom tiderna. Ingen fara, det är inga matcher nu så det är lugnt. Ja, perfekt. Jag löser det under kvällen här. Det är ingen fara. Det blir bara roligt. Ja, vi får glädja. Ja, det gör vi. Ha det gott. Hej, hej, hej. Det var Claes Helgren. Han ville jag skulle kommentera ett klipp. Ja. Det gör man ju så gärna i dessa tider. Allt som vi har möjlighet att få kommentera, kommenterar vi. Det är Västerås sportklubb som spelar två mål. Det är Jesper Florén, för detta ungdomsproffset från Ajax, som vänder och vrider och vänder och vrider och skjuter och gör mål. Vilket mål har Florén! Se så glad han är! Åh, så snabb spelvändning och 1-1. Det gäller att vara med på noterna. Wow, Västerås SK ser farlig ut den här säsongen. Du, jag drar till Skåne nu. Va? Glöm inte primetime quiz ikväll. Ja, fixar det. Ja, bra. Tja. Tja. Tjena, nu har jag varit hämtat Alessandro, men jag kunde inte ta med honom, han var ju jättefull. Han är druckit grappa, vet du, så det, han stod där med kameran och svajade, vet du. Det är helt normalt att han gör det. Ja. Det är inget konstigt. Han har inte tagit av sig av linsskyddet, han stod och skrek, Herr Stork stod han och skrek på. Vi var ju tvungna att hitta en annan kameraman här. Jaha, så du menar att det klarar utan producent? Det är inte så svårt att vara producent, så vi klarar det här själva. Okej, okay, jag förstår. Ja. Jag ska vara programledare för ett sportfrågeprogram. Så nu är vi på väg dit. Vi är här borta, vi är på Medborgarplatsen uppe på Kungliga Södermalm, mitt i Hammarbyland. Häng med! Vi har just talat om här vad jag ska göra för någonting. Vi står på Medborgarplatsen, vi har tagit lite verkliga bilder på Globen, Folkungagatan i kvällssolen, va? Och nu står han och filmar mig när du ringer och förklarar hur han ska filma. Så det här blir jättebra.
Ja, ring en gång till och tala om att han ska... Du ska sätta på räckknappen också, så att du spelar in. Glöm inte det. Ja, då så. Tack så mycket. Så är det när producenten här åker bort. Ja. Hallå, är det här jag ska vara? Här ska det vara. Tjenare, man gör så här nu för tiden. Tjenare, tjenare. Hilde är nog gärna som under kärleksscenen. Nej, de ville inte jag skulle ha den här. Nej, men hallå, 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 hallå i kiosken! Titta, Niklas Holgen här! Det är debut för mig här! Är ni med? Det är 5775 där uppe i hörnan, ser jag. Tittar jag på rätt siffror, grabbar? Ja, det är bra. Oj, oj, oj. Alltså, man är nästan som man svimmar. Hej från Landskrona såg jag där också. Och titta på Zlatan. Hej, hallå där, Zlatan. Liverpoolarna är med också. Kloppen är här. Heja Martin. Älskar homie. Den killen ska vi vara reda om. Ja, nu så börjar vi ladda lite grann inför den här frågesporten. Bayern Erik, jag har gjort det riktigt, riktigt fint. Verkligen, jag blev imponerad. Verkligen imponerad. Ja, inte så illa för att vara Hammarbyare. Nej, det är helt ibland får vi till det. Ja, vad synd. Man kan tro det. Håller du på Liverpool också? Jajamän. Och så blir det så, så blir det chansen att vinna för första gången på 30 år. Och sen blir det, så blir det time out på säsongen. Typiskt. Va? Det är så typiskt alltså. Och Hammarby som hade chansen, eller de var ju liksom, de skulle ju bara vinna det här. Ja. I år, det var storfavoriter tillsammans med Malmö. Så blir det timeout, va? Vad hette Arsenals hemmaarena innan de flyttade hit till Emirates Stadium? Och rätt svar då, det är naturligtvis Highbury. Det var där som de firade de absolut största triumferna. Det var ju där de gick igenom serien obesegrade 0-4. Vilken stad kommer fotbollsklubben Sampdoria ifrån? Säg ingenting nu, Alessandro. Avslöja ingenting. Jag har en blogg som heter Holmgren kommenterar. Så jag har en kameraman som filmar mig också. Många kommer idag. Kom in här. Här har jag Alessandro. Det är min kameraman. Eller min kameraman, inte bara min. Han är från Vaskar. Men han är från Perugia, vill jag säga. Han är från Perugia. Och han kan inte bara filma. Han är jätteduktig på att laga mat också. Stort tack för att du kom, Niklas. Ja, tack snälla. Vi får se om jag får komma tillbaka. Jag hoppas det verkligen. Ja. Tack så mycket allihopa. Hallå, ja. Var vi bra eller var vi bara snygga? Det var hur bra som helst.